Hallå hallå. Välkomna till denna söndag i mitten av augusti. Och vi håller på med lite pyssel i trädgården och sådana grejer. Dagens avsnitt kommer att handla om lite vad vi gjorde. Vi var nere i Julita och köpte humle. Och saker som går sönder i trädgården. Och sen lite kopparödlor kanske om jag hittar några. Du som är ny, Fredrik Wenström heter jag. Pysslar med lite allt möjligt. Do it by Wenström heter ju kanalen här, och det kan vara mycket bilmek och det kan vara lite bygge, det kan vara saker i trädgården. Framförallt kanske det är saker att vad ska man säga, jag gillar ju inte att slänga saker utan återbruka. Så jag brukar gärna försöka laga sakerna så att de kan fortsätta få ett användningsområde till. Kanske inte som det var från början, utan man kanske gör någonting annat kul om någonting. Så det kan bli väldigt olika typer av inslag på den här kanalen. Hoppas du gillar det. Då så, ännu en helg i mitten på augusti. Och saker blir inte alltid som man räknar med. Det går ju sönder saker. Tiden räcker inte till. Igår var vi på Julita gård och var där på humlens dag. Dels för att lära oss lite mer om humle och för att kanske i framtiden brygga öl då med egenproducerad humle. Julita gård, humle. Nu kommer inte den här kanalen handla om ölbryggning på något sätt sådär. Men något klipp i framtiden kanske det blir. Här har vi då i alla fall gårdagens inköp. 2 stycken humleplanter som är kloner från Julita och Vingåker har jag för mig att det var. Men Då tänkte jag att man skulle börjat med att klippa gräsmattan. Det växer som jag vet inte vad här nu efter alla regnen. Och det är ju ett par timmars jobb. Och det strular ju direkt såklart. Det är vår gräsklippare. Den står där för att den kuggade över i styrningen. Och jag har spänt den nu till max. Jag visste redan förra året att någonting börjar bli slappt och jag måste köpa nytt, så nu går den inte att köra. Så då blev det en traditionell handklippare istället. Sen blev det äppelplockning. Carolina där borta har plockat äpplen här. Nu köper hon äpplen. Ja, men den där får ju bli ett projekt. Det kommer säkert bli en egen film på den. Något annat som gick sönder var parasollet. Det blåste ner här i ett åskoväder här för några veckor sedan och gick både sönder och i upphängningen och i duken. Jättetråkigt. Ännu mer jobb. Däremot något som är kul, det är mina små kopparödlebon. Jag värnar om kopparödlorna här uppe. Det är viktigt att de får leva. Jag plockar genast bort dem när jag klipper gräsmattan och flyttar dem. Och sen lägger jag ut plåtar som gör att det blir varmt och gosigt. Här har vi en plåt, vi ser om det ligger någon här. Ja, titta. Här låg den. Oj. Sen har jag en stor plåt här borta. Under plåtarna så bor både kopparödlor, paddor och myror. Myrorna är jag inte jätteintresserad av. Paddorna är lite roliga. Kopparödlorna är coola. Ska vi se här. Det ligger några kvar.
Här har det läget upp mot 10 stycken. Där var det. Där borta ligger en. Oj, vad rädd den blev. Så. Vi lägger tillbaka den, så får de bygga det. Jag är där och gluttar på dem, så de är vana. Ja, då får vi se här. Nu ska vi försöka få ner de där humlorna i jorden. Och min tänkta plats är här borta i trädgården. Här försökte vi flytta körsbärsträd förut. Men det är rotskott från körsbärsträdet och alla dog. Så vi tänkte sätta några störar här sen. Nu kommer jag inte hinna få fram några störar den här helgen, men vi tänkte i alla fall försöka få ner 2 plantor här i rad. Det är lite halvskuggigt. Men det är också skydd mot vinden och lä mot norr. Det skulle vara grymt kul om det ville ta sig. Så, då har vi planterat våra humleplanter. Det tillhör inte vanligheten att man får ner det man köper nästan samma dag. Det är nog väldigt vanligt att man låter det stå innan man får ner det. Men nu har vi fått ner det. Det var jättelätt eftersom vi tidigare hade fixat ordning de här för träden. Så vi hade lagt i kol och jord och grävt ur och sådana grejer. Så att nu sitter de här. Mest för att de ska kunna sätta sig och fortplanta sig nästan så man kan sprida dem vidare. Vi gör inget torn eller vad heter det, en stör nu, utan nu får de bara sätta sig och ta sig. Den där som är den högra vinkel är Sweden 5 heter den i genbanken. Och det där är Sweden 6. Och om jag inte minns fel så är 5:an från Julita och 6:an är från Vingåker. Yes! Får vi se om de tar sig, om de trivs.